Då är det öldags igen på Coolerbeers YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska besöka Tyskland som har gjort ett collab med ett amerikanskt bryggeri. Det här är deras Dried Hopped Zwickel. Och det är Bitburger från Tyskland som har gjort en collab tillsammans med, jag ska försöka uttala det, Deschutes från USA. Deschutes från USA. Och hur de kom överens med de här samarbetet, det var ju att Bitburger har ju en tävling i USA och Deschutes typ, jag vet inte om de vann tävlingen, men Bitburger tyckte att de skulle samarbeta i alla fall. Jag tror att de vann. Så här ser burken ut. Så det här var 2019 som de vann tävlingen och då bestämde sig Bitburger och det här bryggeriet från USA att brygga en bärs ihop. Den här innehåller citra och mosaikhumle. Och det är en zwickel som gör det här, som innehåller alltså två amerikanska humlen. Man brukar ofta ha tyska humlen, speciellt i en källaröl, en zwickel. Kommer in på 4,9%, så det är perfekt att dricka en sån här utan att behöva känna att man blir berusad. Utan man kan dricka en sån här, två såna här och det är perfekt. De här ska ju drickas litervis så att de klarar ju av det där liksom. Kostar 18,90 på Systembolaget. Jävligt kul att jag fick tag i en sån här för att jag gillar Bitburger. Bäst före 26.01.2024. Så den är, den håller jävligt länge också. Så det är nice. Jag har skakat den här för 5-10 minuter sedan. 5 minuter sedan. Det märks. Det märks när jag öppnade den. Så där. Häller vi upp den försiktigt. Det märktes att jag hade skakat den, men oftast i en svickel, en källaröl, det är mycket gäst i botten. Jag vill gärna få med alltihopa. Det blir ju mer färg också. Absolut. Så om ni skakar den här, vänta kanske en kvart, 20 minuter istället. Kanske uppemot en halvtimme. Men all gäst och sediment är borta. Jag vet inte ens om det var sediment och gäst i botten, men ni ser ju, den är jävligt mörk. Och ser att det här är en riktig zwickel alltså. Eller en zwickel kan ju vara alla olika typer av färger, men den här är ju jättemörk. Ni ser ju färgen alltså. Den ser ju nästan red ale-aktig ut. Som en red ale. Jag ska se om det innehåller någon socker, det tror jag inte. Hops, hops, ex. Det är både hopp och, det är både humle och humleextrakt. Yeast. Ja. Ja, men vi tar och doftar på den här. Jättefin skumkrona alltså. En 18 kronors bärs som ser ut så här i skumkronan är ju inte dåligt. Och jävligt fin i färgen tycker jag. Jag vet inte hur ni ser färgen, om den blir kanske brunare. Ja, den ser ut så där. Bra. Äntligen stämmer det för en gångs skull i kameran. Jävligt fin. Vi doftar. Ja, knäckebröd, vete, humle. Få in lite så här trevlig, alltså det finns ju lite så här svag humledoft. Lite apelsin, honung. Kanske lite metallisk, jag vet inte. Så färgen på skumkronan är inte heller kritvit. Det är den inte. Ah, ser dunder ut. Små bubblor också. Jag vet inte om ni kanske ser det. Men det är väldigt små bubblor där. Kanske inte ser det. Ja. I alla fall. Nej, men vi tar och dyker in. Skål. Absolut. Absolut. Väldigt enkel att dricka. Den är törstsläckande. Den är refreshing. Den är relativt crisp. Den har bra mouthfeel. Den är len. Den är smooth. Bra skumkrona. Sätter sig lacinget på glaset så där. Om ni tittar så där.
Ser ni skummet, hur den lägger sig så här fint på glaset. Den är verkligen seglivad, alltså krämig och god. Maltig är den här, mycket maltig. Och man känner att den har en annorlundare humle än vad de brukar ha. Jag måste säga att jag föredrar ändå de här tyska humlorna. Men jag gillar ändå att de har lagt in mosaik och citra, för den är inte mina favorithumlingarna. Men jag är van med att dricka en kellerbier med tyska typer av humlen. Jag tycker inte att bäskan blev så mycket kraftigare i den här, för att man har amerikansk humle. Jag trodde att den skulle bli mycket kraftigare, men jag tycker inte det, utan en kellerbier kan faktiskt ha den här formen utav humle. Men däremot så tycker jag att humlen här är mer långdragen. Så den är inte så här jättekraftig, men den är långdragen och trevlig. Så de har verkligen kombinerat en tysk kellerbier som de har bryggt i Bitburger i, vad heter det, Bavarian style, och fått med amerikansk humle. Och den är fortfarande så här väldigt mörk, men man känner att den har en bra fyllighet. Typ som en Weinstefaner, den här Weinstefaner jag drack, den hade också en lite typ av den här stilen. Men det här är jävligt trevlig, bra med beska och medelfyllig och bra mouthfeel som satan. Då ska man försöka få med skummet i varje klunk om man kan. Det är ju extra gott. Faktiskt en väldigt bra öl, det måste jag säga. För 18 spänn så är den här väldigt bra öl. Faktiskt. En trevlig sådan. Och den ska ju vara så här lätt drucken. Ganska lätt. Crisp. Den ska vara crisp. En del crisp. Alltså, de här ölen är ju gjorda för att drickas per liter. Alltså litervis. Så att den ska ju vara refreshing och den ska ju liksom vara enkel att dricka. Den ska vara som en golden ale. Drickas som en golden ale. Och det är någon form av golden ale, fast den här är ju mörkare. Fast bli inte skrämd av hur färgen ser ut, att den ser mörkare ut. För att den smakar inte så mörk som man tror att den gör. Utan den smakar mer som en golden ale. En form av Hallertau. Om ni har druckit så här Dortmunders and Helles, deras lager, det är ju en form utav sån, det är ju en form utav Helles, tycker jag, fast det här är ju Kellerbier, men de är ganska lika varandra. Ja, jag tycker att den här är trevlig, men kommer vi upp till en 4? Ja, ni. Jag vet inte riktigt om vi kommer upp till en 4 kanske, men 3,75 skulle jag kunna ge den här. Så väl godkänt plus. Jävligt bra öl ändå. Fin burk. Bra samarbete mellan Bitburger, som gör jättebra pilsner, tycker jag. Premiumpils. Jag tycker om deras tyska premiumpils. Det är något jag alltid gjort av någon anledning. Jag har bara alltid tyckt om den. Ni kanske har sett den här review jag gjorde på 5 liters kaggen av premiumpils. Från Bitburger, jag tycker ju om den såklart, annars hade jag inte köpt den. Så dessa två bryggerier ihop och fin burk i alla fall. Den ser klassig ut. Bra klass. Bra, bra alltihopa. Skön bäska på den här jäveln. Men, jag hade gärna velat få upp lite mera gäst. För att grejen med Kellerbier för mig, det är ändå, det är gästen. Man vill... Gästen ska liksom vara lite mera, det ska bara finnas mera gäst, alltså det ska vara gästdominerad på något sätt lite grann. Den här, den ser ut som att den ska ha mera gäst, men den är inte det, utan den här är mera, kan vara att det är humlen som gör så att den blir lite för humlig, men mera gäst i den här så skulle den nog bli bättre. Men i alla fall, jag kommer ge den 3,75 utav 5, så välgodkänt plus. En bra bira. Kan rekommendera den här ändå, fast den inte får Kullerbier approved, så rekommenderar jag den här ändå. En bra zwickel. Och alla zwickel är inte källaröl. Eller jag menar, alla källaröl är skitsamma. Skål.